Vi har pratat om det här i 10-20 år nu. Disruptiv förändring, nya lösningar på gamla problem och hastigheten ökar hela tiden och ingenting kommer någonsin bli som det var förr. Det här betyder ju som du vet att det är din förmåga att hantera förändring som avgör din framgång i framtiden. Och förändringen är här. Vi står mitt i den och du befinner dig i ett viktigt vägskäl. Du kan antingen välja att låta rädslan styra, fokusera på att skydda, behålla och hålla tummarna för att vi så fort som möjligt kommer tillbaks till den här tiden då allt var som förr, business as usual. Eller klarar du också att fokusera på allting som kommer vara annorlunda, på alla nya möjligheter. Vi vet inte hur framtiden ser ut, men historien har lärt oss en sak om avgörande ögonblick. Många kommer förlora mycket, vilket också betyder att andra kommer vinna mycket och upptäcka att de till och med är starkare än någonsin, tack vare förändringen. Jag vill hjälpa er att hitta nya möjligheter och bli en av dem som inte bara överlever kriser utan som faktiskt vinner på dem. Mitt koncept heter Reinvent. Det tar 3 timmar. Vi kikar på omvärlden, hur er marknad förändras, vi gör en scenarioanalys och du och ditt team utmanas att tänka nytt i en workshop. Och så avslutar vi mitt case för att lära av andra. Syftet är att ni ska upptäcka nya målbilder. Formatet är helt upp till er. Vi kan ses på plats eller streama digitalt. Men hör av dig om du vill ha ett skräddarsytt upplägg för din organisation. Det blir aldrig som förr igen. Och det kanske är din största möjlighet någonsin.